Frågor? Stefan Ingves, betyder det här att ni utfärdar en slags carte blanche till de svenska bankerna? Nej, det gör vi inte därför att vi säger ju att kapitaltäckningen kan behöva öka. Vi säger att de ska förlänga löptiden på sin upplåning så att man har ännu bättre likviditet och att man ska bli tydligare när det gäller den likviditet som man har. Så att det finns en del som återstår att göra. Igår kom en utvärdering av bankerna under finanskrisen, eller före finanskrisen, och där fanns bland annat synpunkten att Riksbanken borde ha varit tydligare med att peka på riskerna då. Gör ni det nu? Ja, det här är en lärdom som vi har dragit. Det är att på ett eller annat sätt försöka bli tydligare och att då skriva tydliga rekommendationer på det här sättet på ett ställe. Det är en del i det arbetet. Betyder det här nu att det inte är någon risk för de svenska bankerna på sikt? Man kan aldrig säga att det inte finns några risker överhuvudtaget, för det finns det alltid vad man kan resonera kring. Och det är det vi gör i den här rapporten. Det är ett, hur det ser ut, och två, vad vi anser bankerna bör göra så att de risker som finns är hanterliga. 42 miljarder förluster på några år, är det mycket eller lite? Om man ser till storleken på bankernas verksamhet så är det förhållandevis lite. Jag vill återkomma till det här med att svenska banker är väl kapitaliserade och över vad som krävs i Basel 3. Men man behöver ändå öka kapitaliseringen. Och så kopplar det till att det kommer högre krav på systemviktiga banker. Är det här alltså krav som vi ännu inte vet vad de kommer att bli? Och kommer det gälla samtliga fyra svenska storbanker? Ja, det är för tidigt att säga, därför att ytterst är det så att ett, man måste bli överens på global, internationell nivå hur det här kan tänkas se ut. Och sen ska det i en eller annan form översättas till inhemska förhållanden. Men om man nu något reflekterar kring hur vi har det hemma vid, så är det klart att de fyra stora bankerna, de är stora och därmed också systemviktiga. Men vad det sen då innebär när det gäller så att säga konkreta kapitaltäckningskrav och hur det då kommer att utformas i framtiden, det är för tidigt att uttala sig om det. Men kommer ni att förorda så att säga hårdare inhemska regler om inte Basel 3 lägger fram hårdare regler för de så kallade systemviktiga banker i förhållande till de vi redan har sett? Jag har inget svar på den frågan idag, men jag kan bara konstatera att svenska banker är förhållandevis stora i förhållande till storleken på den svenska ekonomin. Jag tror att vi är 3 eller 4. Det finns en figur som visar detta också i rapporten när man tittar på bankväsendet i förhållande till ekonomins storlek. Och det är klart att i en sån värld med den storleken på banksektorn som vi har, så är det här någonting som vi och andra som sysslar med de här frågorna, Finansinspektionen och Finansdepartementet, har att noggrant överväga de närmaste åren innan det är dags att sätta ner foten. Ska bankerna göra när det gäller de kommande aktieutdelningarna? Ja, det måste ju bankerna själva och bankernas aktieägare bestämma hur det ser ut på den kanten. Men vi tycker ju inte att det är lämpligt att göra utdelningar som är så stora så att kapitaltäckningen faller. Det är ju innebörden i det vi säger här. Finns det någon relation då? Du pratar om banksektorn är stor i förhållande till BNP i Sverige. Kan man säga något? Finns det något tummått att när det går över 2 eller 3 gånger BNP så bör man se upp, eller man bör inte ha 10 gånger BNP? Nej, det är ju det som är den svåra frågan, att det är inte så att man säger att det finns här en siffra, en viss specifik siffra, och innan dess så är det inte farligt, och är man högre än så då är det farligt. Man kan väl säga så här att ju större banksektor du har, desto mer observant måste man vara på vad som sker i banksektorn. Men det är inte så att man kan, så vitt vi nu vet idag, man kan utreda sig fram till en siffra. Nu ska man kanske lägga till också, man ska vara lite försiktig med de här måtten, för när man säger att det är drygt
4 gånger BNP så räknar man ju också in 60% av den finska marknaden, för det är ungefär vad Nordea har, för att inte tala om hur det ser ut i Norge och Danmark. Det viktiga tror jag är upplåningen i relation till bankernas balansräkningar, den utländska upplåningen, för det är där riskerna ligger. Att ni ger rekommendationer till bankerna, beror det på att det är så att säga de som bör vara målgruppen här nu för rapporterna, eller är det så att det inte behövs några rekommendationer till hushållen till exempel, eller till regeringen eller andra tänkbara aktörer? Ja, det är ju rätt, det är ju rätt naturligt från våra utgångspunkter att vi sysselsätter oss med den finansiella stabiliteten via resonemang om bankerna, men därmed inte sagt att det inte finns saker att fundera kring och överväga när det gäller alla möjliga andra företeelser också i den finansiella sektorn. Men i och med att också vi har en finansinspektion som sysselsätter sig med den här typen av frågor och frågeställningar i hela dess bredd, så har vi då valt att fokusera på det här sättet. Tycker ni att hushållen bör dra någon särskild slutsats av den här rapporten? Ja, vi har ju sagt många gånger tidigare att det är inte bra om hushållens upplåning ökar snabbare än inkomstökningen. För det är inte en process som bör fortgå hur länge som helst. Och det innebär då att var och en måste naturligtvis hemma vid köksbordet fundera kring hur mycket lån man klarar av. Vi har ju sagt tidigare att vi tror inte att utlåning till hushållen är någon kreditrisk för bankerna. Det har ju aldrig hänt att det har varit ett stort problem, inte ens under krisen på 90-talet. Så det är inte kreditproblemet vi lyfter fram här, utan det är finansieringsproblemet. Därför att en stor utlåning till bostadsändamål, om utlandet upplever att det finns en risk för att vi får samma utveckling som många andra länder när det gäller huspriserna, det påverkar upplåningen helt enkelt. Jo, men får det i sin tur följder för hushållen i så fall? Jag menar, kan inte det till exempel betyda att det kan uppstå knapphet på krediter till bostadslån alltså, eller att bostadslåneräntorna går upp kraftigt beroende på finansieringssvårigheter för bankerna? Det stämmer. Alltså går kostnaderna för bankernas finansiering upp därför att omvärlden blir misstänksam mot om det finns likviditets- eller prisrisker i de här obligationerna, då går räntorna upp, och då går räntorna upp också för hushållen. Vi har noterat tidigare när jag resonerade om de här frågorna att fram till den period när alla bekymren uppstod då i den globala ekonomin till för några år sedan, då var ju räntemarginalerna väldigt låga. De låg långt under sina historiska medelvärden, och det var inte ett långsiktigt hållbart tillstånd, så att man får nog räkna med högre räntemarginaler än tidigare. Är det några ytterligare regleringar som så där, på kort sikt är behövliga? Man är... Basel 3 är ju liksom en långvarig process ändå innan allting hamnar på plats. Men jag tänkte på liknande nu det här med bolånen. Är det någonting annat som ni ser behov av? Ja, alltså det som Basel 3 är ju en gradvis process, och det tar många år. Jag tror att det är 2019 som är liksom slutdatum där, och sen är det en del av de här nya regleringarna börjar träda i kraft för från 2015, så att det hinner ju hända väldigt mycket innan dess. Och det betyder då att när man pratar om den här typen av frågor och frågeställningar i närtid, det är ju mera den diskussion som har varit och som sen då ledde till att Finansinspektionen införde sitt bolånetak. Sen får vi se då om det ger den effekt som man kan önska sig. Det som ju då finns därutöver, om man då funderar kring de frågeställningarna, det är till exempel krav på amorteringar, högre kapitaltäckning på utlåning till bostäder, kassakrav, som gör ett instrument som inte vi har använt på väldigt, väldigt många år. Jag säger inte att detta kommer nödvändigtvis att användas, men det är inom det området som instrumenten finns.
Okej, inte fler frågor. Tack så mycket då.